Och så rakt som möjligt. Voilà. Och då är distanserna fortfarande här inom rimliga gränser. Då ser man, den blir kortare och kortare i steget och har lite svårt att komma fram. Och vad vi vill givetvis, om vi har mjuk kontakt och vi är efter lite grann, att hästen då följer med huvud och hals neråt framåt, och på det viset kan vi också få steglängden att ökas lite grann. Ja. Och det var lite sån tveksam framåtbjudning i denna gången, och därför räcker det inte riktigt fram. Då gör vi den sista. Det är lite plats emellan. Det visar direkt vilken av dem som är framme till handen och framme till bettet, framme på skänken. Fint. Det går ändå bättre nu, va? Den har vant sig lite vid din hand och den accepterar din hand lite grann, men våga ha din skänkel till bakom för att förstärka detta, att den verkligen går framåt till. Och gärna skulle vi då ha den och sänka lite på halsen och på nacken med. Ja, och ni själv med blicken uppåt framåt så att ni har en bra balans. Och bara öva och säga att ni kan få